precis när vi ska gå fram och hämta bucklan där så klipper Kalén av min slips. Och det tyckte jag var otroligt. Ja, jag skämdes över det. Alltså, jag hade bara en stump som ägde. Och det fick ju gå. Jag tog det som var kvar av slipsen och satte det i slips, ja vad ska jag säga, kavajen, och så gick vi fram och hämtade pokalen och så vidare, och vi var väldigt stolta. Och sen var ju faktiskt Kaléns mamma och pappa där på finalen, och jag gick fram till mamman och undrade hur hon hade fostrat sin son, och hon blev alldeles förtvivlad över min avklippta slips, och hon sa jag har nål och tråd med mig så jag kan sy fast. Så det var rätt roligt.